Hejsan, hejsan, nu sitter jag här i min lilla Julia hörna igen. För det är ju andra advent. Det går väldigt fort tycker jag nu i december, men det är skitkul. Så jag tycker vi börjar med att tända ljusen. Alltså jag kommer bli pro på att tända ljus efter detta. Tävlingen från förra advent har avslutats idag och vinsten var ju ett presentkort på 500 kronor på medlegget.se. Och vinnaren som får det presentkortet är Gabriella Källström från Hönö. Grattis till dig! My Lady kommer skicka ut det presentkortet till dig så du vet det. Och jag tackar alla som varit med i tävlingen. Och ja, det kommer ju komma till tävling idag, så lugna, lugna va! Och dessutom så har My Lady 15% rabatt på allt i deras webbshop idag. Så ni som är lite köpsugna, gå in och kolla för de har faktiskt riktigt, riktigt bra priser idag. Och nu så tänkte jag visa lite julklappstips från My Lady. Dessa, jag har några goodies här som jag hade tänkt att visa. Så vi kör väl igång då. Vi kan börja med detta borstsättet. Och det kommer från Real Techniques. Det är deras core collection. Och då är det lite så här olika ansiktsborstar. Och då är det en detailer brush, pointed foundation brush, buffing brush, contour brush och panoramic case, alltså ett borstcase till det. Men Lady har en hel del olika Real Techniques borstar och Real Techniques är ett av mina favoritborstmärken, så det är något bra så här, tips för julklappar. Och då har de liksom från 80 kronor till typ 300 kronor. Och då är det liksom olika sätt och singelborstar och sånt där. Det är riktigt, riktigt bra julklappstips. Sen så har jag ett till borstsätt. Och detta är från Makeup For You. Detta kostar 237 kronor. Och då är det liksom på rabatt. Och detta är då ett rosa sätt. Men detta finns i massa olika så här, färger. Och sen så har den då massa så här olika borstar. Det är en stor så här fluffig borste. Det är en så här typ kabuki foundation borste. Det är en snedskuren. Och sen så är det massa så här små borstar, lite så här snedskurna fluffiga borstar och så. Och detta är då 7 stycken borstar i detta sättet och det är liksom skitbra att ge julklapp för folk gillar borstar. I promise you. Och vem gillar att rosa borstar? Och sen så har jag ett till litet kit med borstar. Och detta är också från Makeup For You och det är också rosa. Och detta är världens gulligaste lilla grej med några borstar i. Och då är det 1, 2, 3, 4, 5. Hjälp, nu rullar den iväg. Det är 5 stycken borstar här i och detta är så ögonborstar och de är så fluffiga och sånt där. Och det är liksom skitbra att ha med sig när man är ute och reser. Och detta kostar bara 84 kronor. Och det är jättebilligt och jag tror man blir riktigt glad över att få detta. Sen så har jag 2 klädesplagg. Och först är det en t-shirt. Och den kostar 211 kronor. Och den ser ut så här. Ja, lite så här detaljer så här. Och sen så bak så står det Coco och Femmes. Och sen står det Home plus Fam. Det är typ franska för man och kvinna eller någonting. Ja, men det ser ut så här och jag tycker den är skitsnygg. Och sen så har jag de här byxorna. Och seriöst, de här är lätt mina favoriter. Och dessa byxor är ändå rätt inne just nu. Och det är de här typ, jag vet inte vad de heter, så jag vet inte hur man uttalar det. Men ja, det är de här. Och sen så ser de ut. Så. De kostar 339 kronor och detta är liksom, man kan ju ha dem inne typ så här, som mysbyxor. För de är jättesköna men sen kan man ha dem ute också för de är skitsnygga. Ja, så det är mina julklappstips från Mad Lady och jag hade blivit urglad om jag fick detta julklapp. Och nu så ska vi öppna veckans lucka, alltså andra luckan. Och nu ska vi se här vilken det kan vara. Här har den. Här är luckan. Okej, nu ska vi se vad det är för tävling. Vinsten för denna tävlingen är samma byxor som jag visade upp. Alltså de där Percy, ja, de byxorna, de är jättesnygga. Plus en valfri sweatshirt på Mad Lady. Det ni behöver göra för att vara med i denna giveaway är att följa dem på Instagram. Där heter de Mad Lady SE. Sedan ska man mejla sitt namn, efternamn, adress och länk till valfri sweatshirt och
skriva vilken storlek man ska ha på tröjan och på byxorna. Och det ska man då mejla till madlady@misslisbell.se. Simple as that. Ja, så det var typ det man behöver göra för att vara med i denna giveaway. Jag kan ta det en gång till så att ni har helt full koll på vad ni ska göra. Och då är då vinsten de byxorna, alltså likadana byxor, och en valfri sweatshirt på Mad Lady. Och det man behöver göra för att vara med är att följa dem på Instagram, och där heter de madlady.se. Och mejla sitt namn, adress och efternamn då, glöm inte det. Och en länk till valfri sweatshirt. Och skriva storlek på tröjan och på byxorna. Ja, och då skulle man mejla det till madlady@misslisbell.se. Ja, men jag önskar er ett stort lycka till i den här tävlingen. Och att ni får en trevlig andra advent. Så ja, jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så hörs vi. Hejdå! Burn, baby, burn! Burn. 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 Burn.